tredje plats. Upp under kalen i portalen. Och där kommer då Marcus Persson och får bryter. Tappar i huven på sin Toyota. Johan Solin för Amanda Nyström. Louisa Hellberg på en tredje plats. Så kommer då Max Karnberg och Anton Edvardsson. Karnberg och Edvardsson, de pumpar ju på nu. Och både Louisa Hellberg och Amanda Nyström är på väg in i attraktivspåret. Fortsätter Louisa Hellberg rakt fram. Karnberg är på väg kanske mot en hitsegare med golfhitt. Han ligger just nu på tredje plats och tar attraktivspåret. Anton Edvardsson ligger på fjärde. Femma har vi Amanda Nyström. I ledningen alltså, Johan Solin är uppifrån Grangärde RRC för Louisa Hellberg. För Max Karnberg, Anton Edvardsson. De har inte tillräckligt mycket försprång för Karnberg där tycker jag ser ut som. Krigar sig längre bak i fatten med Amanda Nyström. Och Edvardsson och Nyström uppe på fjärde platsen. Vi går ut på det sista varvet. Johan Solin och Louisa Hellberg. Hellberg försöker hitta en lucka på Solin. Och här kommer Karnberg. Karnberg som ligger i vinnarhålet just nu. Och där kommer Louisa Hellberg försöker en attack på Johan Solin. Men kolla Karnberg nu. En Golf MK1 alltså på väg upp mot en hitseger. De här finns ju inte direkt vanligtvis med i folkets längre. De duggar inte tätt som man säger så. Och så snurrar Solin. Och så är det då på andra platsen Nyström. Edvardsson på tredje, fjärde av Louisa Hellberg. Johan Solin som gjorde ett så bra hit fram till dess. Snurrar alltså efter alternativspåret. Och vi har Max Karnberg i Golf GTI i ledningen på väg in mot mål. Max Karnberg som hade fått ihop 8 poäng innan. En sjua här, han gör ett gigantiskt steg upp i resultatlistan. På andra plats får vi Amanda Nyström, 3 Anton Edvardsson, 4 Louisa Hellberg. Femte platsen går till Johan Solin.